Och jag undrar, vilken färg har bilen som Thelma & Louise kör i filmen med samma namn? Rosa, turkos, gul eller lila? Ja, du. Jag har ju sett den 2 gånger i alla fall. Och jag tror jag skulle kunna säga att det är turkos. Men jag kommer inte våga gissa. Inte på den här nivån. Och det är du säker? Du vet det, ja. Så är det. Jag vågar inte jinxa här. För om du svarar fel, då trillar du ner på 100 000. Ja. Så då tappar du 125 000. Men det är ju 125 000 upp också till 350 000. Det är det vi spelar om nu. Jag vet, jag förstår hur du menar. Ja. Men jag stoppar. Då ger jag mig. Och ja. Säger grattis tack. Till 225 000 kronor. De är dina. Tack, tack. Och nu får du chansa då. Ja, det är B i så fall som jag hade gissat på har, om jag hade vågat. Om du hade vågat så hade du satsat på turkos. Vad säger våra stjärnor? Har vi någon cineast? Gul, säger du. Jag hade sagt turkos. Du hade också sagt turkos. Jag blir osäker. Jag hade inte vågat säga gissa heller. Men du får gissa nu. Du måste gissa. Det finns ingen poplåt att relatera till, så det är därför det är lite problem här. Jag hade nog sagt gul. Gul också. Rätt svar på frågan är turkos. Oh. Det hade gett dig 350 000 kronor, men det hoppade av! Jag är nöjd ändå. Ja, men det är bra. Jag hade aldrig vågat chansa. Nu tycker jag att du och Bertil får gå och prata med Bengt och köpa den här vagnen av honom. Så det blir ett lite tiny house i alla fall. Precis. Ja. Grattis till 225 000 kronor och tack för besöket. Tusen tack. Tack. Det var jättekul.